soft minds that take the words of the ISA for truth. Hallå, stäng ner. Ringer bara och kollar så att de inte vet någonting om det. Bara för säkerhets skull. Och sen vet de att, så bara ringer jag in där. För att de undrar liksom folk. Du ser, stått och tittar i flera butiker bara står och blod. Tjenare, därför ska jag in. Du, jag vet inte om jag får besökt. Det var en kille som gick med patronbälte där. Men de tagade patronerna när de är tömda. Och han håller på för att de ska spela in ett spel och köpa en spel. Men han hade någon mask och grejer och ringde frenetiskt som butiken. Sen har jag tittat på ett Lego där och jag kunde bara ringa och kolla ner. Nej, han har någon mask på sig och en hjälm och så har han